Sen skulle han ju fylla ett år. Och då bestämde vi oss att innan dess så ska han hem alltså. För sen fick jag ju Marie i september. Sen föddes ju Marie då. Och sen ringde jag till Bengt och talade om att Marie, att det blev en flicka. Och, ja. Är det riktigt så? Är det bra så? Ja, det är det. Det är bra så. Men man var så orolig så man kunde knappt tro att det skulle kunna vara bra. Det var det. Och där hade jag Mikael hemma. Ja. Man var väldigt, väldigt fokuserad på en enda lösning, proteser, från samhällets sida. All kunskap kring proteser, det fanns i Stockholm naturligtvis. Så skulle man träna med proteser och få avgjutningar och nya proteser, då var det till Stockholm man åkte. Inskolning, det visste de inte vad det var. Så mina föräldrar, de lämnade mig på förmiddagen. Och så åkte de hem på eftermiddagen. Och där vistades jag sen månader i sträck, långt hemifrån. Helt utlämnad till främmande personal. Främmande människor som jag inte visste vilka det var. Det här blev mer och mer frustrerande för mig. Det växte fram en vrede över att bli utlämnad till främmande människor och behöva be om hjälp med sånt som man kanske inte vill ha hjälp med. Ni kan själva tänka er att behöva be om hjälp och klä av sig, klä på sig, duscha och gå på toaletten utan någon som man inte ens vet namnet på. Det var ju ett helsike varje gång man skulle lämna honom för att man tyckte ju inte om miljön där. Jag kände den här enorma längtan hem som jag fortfarande kan minnas starkt. Han var ju otroligt så liten han var. Mm. Han visade ingenting. För oss inte. Han ja, vinkade och... Han var duktig. Ja, jätteduktig var han. Ja. Det sitter i järnbarken. Mm. Så när jag ser pappa i sin kostym går ner för trapporna. Och det, så visste jag att det skulle vara där många veckor. Mm. Och han hade fixat med väskan och bandspelaren och alla mina band. Och han grejade och han donade för att det skulle vara bra då. Men sen... Jag beslutar mig för att jag ska bli så oberoende och självständig som det bara är möjligt. Det här driver mig varje dag. Som för oss alla här inne så måste jag också acceptera att kunna ta emot hjälp. Men jag har bestämt mig för att jag ska ha kontroll över vilken hjälp jag behöver ta emot och utav vem. Hallå, jag är redan startat. Va? Har jag röd bil? Ja. Wow! Tyckte de inte om mig, va? Jo, hör du. Snart kommer jag fatta. Nej! Kör inte på mig nu. Oj! Aj! Det är rumpan. Wow! Jag älskar att köra bil. Det är så roligt att köra bil och sen är det medför ju så en enorm frihet och oberoende för mig. Så att det är ju, tillsammans med rullstolen så är ju bilen bland det bästa hjälpmedel som jag har. Ja, hej, det är Micke. Hej. Du, jag skulle prata med Åke. Ja, om inte jag får tag på honom. Kan du påminna honom då att jag kommer imorgon vid 1 och ska fixa den här sista knappen?
Bra. Detsamma, vi hörs. Hej. Ja, jag hade en så väldigt stark längtan efter att verkligen ta körkort. Och redan när jag var 16 så började jag tänka fram hur skulle det här gå till? Hur skulle reglagen vara placerad och hur skulle det fungera? Så jag tänkte fram liksom hur ratten skulle vara placerad så här. För det här kändes naturligt för mig att styra så här. Och hur gas- och bromspedal skulle vara uppflyttade då till höger ben på det här sättet. Och att så mycket som möjligt köra på samma sätt som alla andra gör. Fast att reglagen nu placerade närmare mig. Det var min idé. Och det här blev väldigt tydligt. Och sen kunde jag då beskriva det för alla människor runt omkring som då var avgörande för att jag skulle få mitt körkortstillstånd och de tekniker som sen skulle bygga övningsbilen för mig då. Och det blev exakt så som jag hade tänkt från början. Jag jobbade ju med marknadsföring och försäljning inom bilanpassning i Lerum. Och det har jag trivts med jättebra. Jag har jobbat där nästan 14 år. Det handlar om produkter som man sätter in i bilar för att förenkla för funktionshindrade att komma in i bilen och kanske framföra fordonet. Så vi bygger om bilen helt enkelt. Hur sitter du idag när du kör? Jag kör så, va? Ja. Och så gas. Och broms. Men jag fick ett erbjudande efter ett halvår i det här företaget om en ny tjänst som resande säljare. Jag var 25 år när jag fick det här erbjudandet och jag var också 25 år när jag till sist faktiskt löste den sista pusselbiten för att våga ta det här jobbet. Det var när jag för första gången klarade av att gå på en offentlig toalett själv. Och då var jag 25 år gammal. Det är nog en av de största segrarna i mitt liv att klara detta. Någonting som jag tror är kanske självklart för de allra flesta. Men för mig så blev det en oerhört stor seger att klara av detta. Det är lätt att få sladd här. Oktober 2001 gjorde jag min första officiella föreläsning. Men sen nu kände jag i år att det fungerar inte varken för mig själv eller för Autoadapt här. Och dubbla jobb. Nej, inte ha två heltidsjobb riktigt. Det är tufft. Ja. Tack så mycket. Hej allihop. Mikael heter jag. Jag tänkte jag ska fortsätta och ta chansen att göra detta. Får vi se hur länge det håller. Och när de inte vill höra mig längre så får jag hitta på någonting annat. Har ni gått upp för en pulkabacke någon gång med galonbyxor istället för skor? Undvik det om ni kan. Det var så jag tog mig upp. Min mamma hon satte naturligtvis på mig galonbyxor för att inte bli blöt och kall. Men minsta lilla snedsteg så gled jag ju ner igen så var det bara att börja om igen. För det var ingen som orkade dra upp mig i pulkabacken utav ungarna. Utan de hjälpte mig att dra upp pulkan åt mig. Men jag var själv tvungen att klättra upp. Och jag fick den möjligheten att bli accepterad i området bland alla barnen. Och vara med i alla de aktiviteter som var. Och det här har betytt väldigt mycket för mig. Nej. Och där är hon ju. Nej. Jag letar efter dig. Ja, du är så upptagen så jag vet inte. Hej. Vi hade ju väldigt fin kontakt under hela min uppväxt. Även om vi var syskon då hade våra konflikter. Men... Ja. Jag såg inte dig i publiken. Jag kunde inte hitta dig. Jag satt och vinkade hela tiden. Ja. När jag är vuxen så förstår jag ju att hon har haft det jättejobbigt säkert. Jag har alltid fått stå i skuggan och alla har uppmärksammat mig. Och hur duktig jag är och vad du kan. Och glömt bort Marie många gånger. Men... Hej samma. Vad roligt att du kommer och lyssnar. Ja, hon har alltid stöttat mig och skyddat mig många gånger. Hon var ju den som upplevde som stora syster många gånger eftersom hon var väldigt mogen och vuxen för sin ålder. Så de flesta tror jag att jag är lillebror och hon är stora syster.